Hej på er! I dagens episod ska jag prata om hur man kan anpassa sin spelteknik, framförallt i högerhanden, för att forma tonen som man får ur sin gitarr. Jag upplever att det ibland är lite hemlighetsmakeri nästan runt den här typen av grejer och att det är någonting som man liksom får upptäcka på egen hand förr eller senare. Men jag tycker att det finns några tydliga saker som man kan göra för att ändra tonen man får ur sitt instrument som jag tänkte gå igenom nu. Så om det här låter intressant så är det bara att haka på. Ni såg antagligen här att jag flyttade runt plektrumet lite fram och tillbaka, bytte grepp och sådär. Det var för att demonstrera några av de grejerna som jag kommer att prata om nu. Trots att jag nämnde lite att det är lite ibland nästan ett hemlighetsmakeri kring de här grejerna. Så en av de saker som man faktiskt brukar nämna, det är att ju närmare stallet man spelar desto tunnare brukar tonen bli. Och så ju längre upp man går här så brukar det bli fylligare. Men det är inte riktigt en 100% sanning tycker jag. Jag ska visa varför. Här nere blir det helt klart tunt. Det är inte så mycket lägre frekvenser. Det är ganska tunt och spinkigt. Man hör plektrumattacken ganska mycket. Så blir det lite mjukare ju mer jag rör mig så. Här är ganska stor skillnad. Eller hur? Men om jag fortsätter ännu mer så att spela över greppen. Så blir det tunt igen. Det är nämligen så att ju närmare man kommer den anläggningspunkten som strängen har här och den som faktiskt ligger mot bandet här, desto mindre chans får strängen att vibrera. Så det blir tunnare ju närmare man är här, ju närmare man är där man faktiskt trycker ner strängen då. Det är ganska lika där, eller hur? Och som fylligast blir det, kan man säga, en oktav över där man har tryckt ner. Så där är det som rundast. Sen blir det lite tunnare och lite tunnare åt det här hållet. Så om man spelar ett solo liksom här uppe på de högsta banden, då är det inte fylligast och fetast ton när man spelar här. Utan då är det bättre att flytta upp lite. Så mjukar man upp det lite. Om, inte bättre, alltså, utan det blir annorlunda. Om man vill ha en fyllig, rund ton så bör man hålla sig ungefär en oktav över där man spelar. Medan om man vill ha lite mer edge och lite mer attack så kan man röra sig lite mer åt det här hållet eller då kanske ännu närmare där man spelar med vänsterhanden. En annan parameter är om man spelar med spetsiga änden eller runda änden. Det finns lite olika plektrumtyper och material och former och sådär. Det här är en standardform skulle jag vilja påstå. Spelar man med den spetsiga änden så blir det lite spetsigare sound och lite mer attack och lite mer initialt plektrumljud kan man säga. Ni kan få höra här. Nu håller jag mig bara en position här mellan de här två mickarna. Det blir lite en klickattack. Vänder jag och spelar med runda änden här. Nu spetsar änden igen. En runda. Hoppas att det går fram för er också. Jag lovar att ni kommer höra skillnad om ni spelar själva. Man vet aldrig hur det är med YouTube. Spetsiga, runda. Ytterligare en parameter som jag nästan aldrig hör folk prata om, det är huruvida man attackerar strängen ovanifrån eller underifrån. Och då menar inte jag att det ska vara skillnad på nedslag och uppåtslag, vilket det visserligen kan vara också. Men mer om man attackerar strängen ovanifrån på det här viset så att den går direkt ner mot greppbrädan. Eller om man tar tag strängen lite underifrån och nästan lyfter upp den ungefär som man kan göra med ett finger. Så att man får en lite sån här, att det är nästan som att den lyfts upp och sen smäller tillbaka mot greppbrädan. För om man spelar då strängen
underifrån så hör ni att det blir en... Men jag slår ovanifrån istället, rakt ner, så blir det lite mjukare. Klick. Mindre klick. Och det där blir då en naturlig konsekvens av att om man spelar upp och ner med plektrumet och har samma vinkel, så blir det liksom ovanifrån till exempel då, om man slår an strängen neråt. Men byter jag inte vinkel här, utan gör så, då blir det snarare underifrån där. Så har ni hur det låter olika. Lite rundare, lite mer attack. Lite fylligare, lite tunnare. Så om man vill att det ska bli helt jämnt får man hålla sig mer till bara en typ av anslag. Eller vinkla plektrumet liksom. Å andra sidan, det behöver inte vara helt konsekvent. Det kanske snarare blir mer levande om man... Det är därför man kan flytta runt en del och väljer att göra det. Så vi ska ta de två ytterligheterna här, bara för att ni ska få höra. Det nästan låter som två olika instrument tycker jag. Det är när man spelar nära stallet, underifrån, och dessutom håller lite längre ut på plektrumet. För det har också lite med saken att göra, hur mycket av plektrumet som faktiskt får gripa tag i strängen. Det här kan vara skitballt, men det låter kanske inte så skönt i sig själv. Och så flyttar jag och så spelar jag här med rundänden ovanifrån, ungefär en oktav över. Och låter inte lika mycket plektrum sticka ut. För ju mer man gräver ner plektrumets sträng, desto mer plektrumljud blir det också. Så om man tar den här. Jämför det med det här. Jag tycker i alla fall att det blir en rejält stor skillnad. Och det här då tillsammans med att variera sitt tonspråk lite mer kan faktiskt göra att man inte behöver så många pedaler. Man kanske inte behöver så många inställningar eller ens byta mickar. Man kan forma otroligt mycket med händerna. Så det här begreppet med att tonen sitter i händerna, eller tone is in the hands, det tycker jag faktiskt stämmer rätt bra. Hoppas att det här var intressant och att det är någonting som ni känner att ni kan utveckla och experimentera med själva. Vi ses nästa gång. Ciao!